Hejsan och välkommen till Akademiska föreningens Nasotek här på Kulturen i Lund. Mitt namn är Olof Jarlman och jag ska försöka bli er ciceron och berätta lite grann om historien och personerna bakom Nasoteket och ett par av de profiler vars näsor pryder de här fina kassetterna som ni nu ser bakom mig. Nasoteket startades 1986 i samband med att komikern Hasse Alfredsson, som jag tror är välkänd av alla, blev installerad som hedersledamot i Akademiska föreningen. Och i samband med sitt installationstal så föreslog han att man skulle inrätta ett nasotek bestående av avgjutna näsor från personer som hade gjort bestående insatser för Akademiska föreningen, Lunds universitet och som också hade olika egenskaper som gjorde att de var förtjänta av detta, till exempel att de var humoristiska eller på annat sätt hade bidragit till vår härliga akademiska miljö som vi har här i Lund. I alla fall så var det ju ett trevligt tal, men på våren 1987 så tog faktiskt Hasse Alfredsson och såg till så att talet inte bara blev ett tal, utan han startade faktiskt Nasoteket. Och det gjorde han genom att låta sin egen näsa avgjutas på Dramaten i Stockholm tillsammans med några av sina gamla kompisar. Och så tog han med sig sina avgjutna näsor ner till Lund och så formerade han ett nasalt utskott i vilket jag själv har suttit med ända sedan starten 1987. Och det här utskottet har då haft som uppgift att lokalisera de personerna som då ska få sina näsor avgjutna. Och det har nu som alla förstår varit ett grannlaga arbete, både genom att leta tillbaka i historien och kanske hitta de här personerna som under de senaste 30, 40, 50 åren har uppfyllt kriterierna för Nasoteket. Men det är också naturligtvis så att man har hela tiden fått hålla ögonen öppna för nya fantastiska förmågor som har fått, som stämmer in på detta. I alla fall så körde vi igång med Nasoteket och de första åren så var Nasoteket placerat uppe i tornrummet på Akademiska föreningen där man hade en speciell monter. Men montern den fylldes på med nya näsor och så småningom 2004 när man inredde det nya Café Aten så var det då dags för att Nasoteket att flytta. Och då fick vi en stor donation i form av de här kassetterna som ni ser här bakom oss. Och då kunde vi använda dem under ett antal år för att sedan, för ett par år sedan, upptäcka att nu var alla kassetterna fyllda med näsor och nu var vi tvungna då att hitta lite andra lösningar. Där finns ett litet skåp som står här bredvid där vi har fyllt på. Och nu i samband med Akademiska föreningens renovering så har vi då också gjort ett nytt nasotek, det nya nasoteket som kommer då att vara på Akademiska föreningen. Men det här nasoteket kommer att vara kvar. Nasala utskottet har sedan också arrangerat andra aktiviteter. Sedan 1986 så har vi arrangerat väldigt populära och intressanta akademiska disputationer. Upplagda precis som en traditionell disputation med en respondent som då har skrivit en avhandling, en opponent, andra opponent, tredje opponenter och efterföljande festivitas. Och sedan har vi haft andra arrangemang, till exempel Näsans dag, som där vi vänder oss till en lite bredare publik och som vi hoppas vi ska kunna ta tag i nu igen efter nu att pandemin kanske förhoppningsvis har blåst över. Jag tänkte jag skulle berätta lite grann om ett par av de här näsorna som vi har här bakom oss och som dessutom finns samlade i en bok som kom ut för något år sedan här som heter 350 näsor. Och den boken den är ett försök att presentera de näsorna både som är avgjutna men som också
vi hade kunnat tänka oss blev avgjutna om vi hade funnits allt sedan universitetets start 1666. I början av nasotekets historia så valdes naturligtvis näsor som Hasse själv hade, så att säga, var en nära kamrat med. Hasse var ju, läste ju här i Lund i början på 50-talet. Det var inte så många år, men han gjorde sig odödlig, inte minst som författare och medspelare i det klassiska spexet Genghis Khan. Men här på vägen så ser ni två stycken av de väldigt tidiga näsorna som blev avgjutna redan 1987. Och den ena är då Jan Wirén och den andra är Folke Spuling Lind. Och Jan Wirén, han var och är en av de stora humoristerna här i Lund i det akademiska livet. Och han startade sin karriär redan på 50-talet. Och har sedan varit obrutet produktiv med olika roller. Både som författare, som konstnär, filmregissör, spexförfattare, karnevalspexförfattare med mera, med mera. En av de verkligt stora profilerna här i Lund och nära vän till Hasse Alfredson. Och Janne var också med i det första nasala utskottet och bidrog då på olika sätt med visor och teckningar och allt möjligt. Och bredvid honom så är då en annan legendar här i Lund, nämligen Folke Spuling Lind. Personen som var ju en ledande revyartist, inte minst i de då på 40- och 50-talet populära studentrevyerna. Men också oförglömlig som Manassi Saskar i spexet Uarda. Och Folke, han levde ju till fullo upp på den här ganska rabulistiska och lite oväntade myten som man har om vissa av profilerna här i Lund. Han gick mot strömmen, han var mannen som gjorde vad som föll honom in för att travestera på det. Gamle tecknaren Oskar Andersson. Och Spuling, han har ju spelat en stor roll även i studentlivet långt upp i åldrarna. Han blev som en, vad kan man säga, en galjonsfigur och ett så lite spännande ideal för de studenter som höll på med spex och karneval och som ville vara lite avvikande och bryta mot normerna. Men man ska komma ihåg att under sin kraftsdagar så var ju Spuling en fantastisk scenartist. Och min svärmor som var med i Studentska balletten på 50-talet, hon berättade att man hade revynummer där man inte hade något manus utan där stod bara Spuling. Och så släppte man fram Spuling att improvisera på scenen. Och Hasse Alfredson var en stor beundrare av Spuling. Och det är många som menar att Hasses Lindemann-monologer är hämtade från de improvisationerna som Spuling var en mästare. Om vi då rör oss lite bortåt här bland näsorna så kommer vi till en annan känd person och det är Silla Ingvar som också var en av de här första ledamöterna i nasala utskottet. Och även hon var en person som var ju vida känd här i Lund. Hon var med i karnevalerna på 50-talet och med sin starka stämma och väldigt pregnanta stämma så blev hon ju snabbt upptäckt av bland annat Carl Gerhard och hade sen en karriär som revyartist hos Carl Gerhard, en fantastisk kuplettsångerska som gärna sjöng visor som författades av en annan legendar som tyvärr inte är avgjuten, nämligen Kryll Fällström. Som var en som skrev många av de verkligt bra texterna som vi har haft i spex och revyer. Men nasala utskottet, de gjuter inte bara av näsor från levande människor. Vi ägnar oss också att leta rätt på lämpliga statyer. Och här bakom mig så ser ni ett exempel, nämligen avgjutningen av Tycho Brahes världsberömda näsa från Sankt Ibs kyrka på Ven. Och andra som vi har passat på att gjuta av. Det är den här väldigt konstiga näsan och det är faktiskt inte näsa utan
Det är det som pryder det som vi brukar kalla för ett ålahue, det vill säga en ål. Och vi har även gjutit av andra näsor. Mest spektakulärt skulle jag nog vilja påstå är den så kallade sfinxnäsan. Ni vet ju att på universitetets tak så finns där ju de berömda sfinxerna. Och en av sfinxernas näsor, de är avgjutna och finns att beskåda i en monter som också finns här på nasoteket. Men vi har även gjutit av sådana som Tomandos och Fritjof Nilsson, Piraten och Otto Lindblad och andra statynäsor. När man besöker nasoteket här på Kulturen så kan man också få ta del av hur en näsavgjutning går till. Och det är naturligtvis en väldigt avancerad procedur som leds av en trynemästare som är speciellt utbildad för detta ändamål. Och den personen brukar vanligtvis vara en tandläkare, därför man använder samma modellera, eller får säga, som man använder när man gör tandavtrycket alginat, som man då bereder på och smetar på personens näsa, och sen är det utgångspunkten för själva avgjutningen sen av personens näsa. Och detta sker under rituella former där avgjutnarna är inte bara en person utan det är ett helt gäng som har på sig sina vita rockar och som sjunger sånger medan alginatet stelnar och sedan bjuder den nykläckta näsan på den så kallade nässupen som man får ta för att man har utstått den här tortyrliknande ingreppet. Så här finns de här planscherna där man kan följa och se exakt hur det ser ut. Och det har vi gjort i många olika miljöer, på disputationer, på direktsändning i tv, nere i källare, uppe på berg. Så det finns ingen miljö som är främmande och där en näsavgjutning kan äga rum. Ja, det är inte, näsor finns ju här i nasoteket, inte bara i de fina kassetterna. De var uppfyllda efter 150 näsor, men vi har ju faktiskt fortsatt upp till 200 nu i samband med pandemin. Så har vi fått göra av naturliga skäl ett avbrott. Och i de senaste näsorna finns då samlade i det här skapet. Och det är också, som, precis som de andra näsorna, väldigt stor variation av näsor. Här har vi till exempel två kända näsor. Det ena är Christer Fuglesang, som ju har varit flera gånger här i Lund och hållit föredrag. Han var ju den första svenska rymdresenären. Och också en mycket känd festprofil från KTH i Stockholm. Och det som vi naturligtvis tyckte var lite spännande med Christer Fuglesang var ju att han, liksom vi i nasala utskottet, har förkortningen NASA. Och när han kom och besökte Lund så hade han overall på sig där det stod NASA med stora bokstäver, vilket vi tyckte var väldigt roligt. Men här finns ju även till en sån person till exempel som Lena Ek, för detta energiminister, som hade ett långt förflutet här i Lund. Både inom Lundaspexarna och Lundakarnevalen. Hon hade en framträdande roll i en karnevalscirkus som struts bland annat. Det förtjänade verkligen att hon skulle få sin näsa avgjuten. Och här bakom mig så finns ett litet stenblock i diabas. Och i det här, det ska ni titta noggrant på, för det kommer ni att känna igen när det gäller den fina statyn som finns i Lundagård. Mannen som bryter sig ur klippan. Detta är mannen som nästan bryter sig ur klippan. Och där man på framsidan endast kan se näsan. Men tittar man på baksidan så ser man personens stjärt. Så det är en liten, sån här liten extra finess gjord i det fantastiska materialet diabas. Passa på och kom och titta på nasoteket.
både på Akademiska föreningens nasotek här på Kulturen i Lund, som ju är öppet både på under sommaren och under helgdagarna. Men också på det nya nasoteket på Akademiska föreningen som har samma näsor men med lite olika, en lite annorlunda presentation. Så jag tackar för mig och ber att få avsluta med våra klassiska ord från nasala utskottet. There is no business like nose business. Tack!